För ett år sedan visste vi vad vi ville göra detta UFO. Vi ville tillbringa tiden i skogen och på vedbacken. Dessutom ville vi skapa en produkt och en tjänst som var så bra att man ville berätta om den för vänner och släkt. Därför startade vi Ved och Hemkörning med målet att sälja kvalitetsfylld ved med en praktisk hemkörning. Jag heter Helge Fredriksson och jag är ekonomiansvarig. Och jag heter Simon Ramberg och jag är VD för Ved och Hemkörning UF. Det här har ju som de flesta vet varit ett väldigt speciellt år, även för oss UF-företagare. Vi gick till exempel miste om den årliga UF-mässan på Kupolen, som är en viktig del inom marknadsföringen för UF-företagarna. Men vi på VD Hemkörning har trots detta klarat oss väldigt bra. En del av vår affärsidé är ju hemkörning, som har fått mycket beröm eftersom våra äldre kunder slipper gå till affären och trängas när de ska handla ved. Sen har vi även lagt mycket tid på vår digitala marknadsföring, där vi genom annonser på Facebook och Instagram har skickat våra kunder till en hemsida som har fått mycket beröm för sin enkelhet. På vår hemsida har vi tagit emot 25 olika beställningar där kunderna har beställt mellan 3 och 25 säckar åt gången. Sen har vi också tagit emot beställningar via telefon och sms och även personliga. Den största motgången vi har stött på under det här året, det var den fuktiga hösten. Vi högg och klöv vår ved tidigt våren 2020 i hopp om att den under sommaren skulle torka och vara torr när vi skulle sälja den på hösten och vintern. När den då var fuktig igen på hösten behövde vi lösa det här fort. Så det vi gjorde då, det var att vi byggde ett vedskjul som skyddade veden mot den värsta nederbörden. Sen ställde vi även in pallar med ved i en verkstad med ventilation. Och då kunde vi trots fukten garantera våra kunder att veden vi sålde till dem hade rätt fukthalt. Under året har vi sålt mycket ved. Och detta har lett att vi har mött många kunder. Och en del av våra kunder har blivit så nöjda att de har blivit återkommande kunder. Kunderna har även tipsat grannar och vänner, vilket senare har blivit våra kunder. På Facebook har vi även fått beröm för vår praktiska hemkörning och för vår ved, vilket har lett till att vi har synts på Facebook, vilket även där har gett oss fler kunder. Även här ser vi att sociala medier är ett vinnande koncept, speciellt i detta speciella UFO. Vi på Ved och Hemkörning har en väldigt hög vinstmarginal. Och det är för att vi har fått vårt timmer för att vi har gallrat skog. Så vi har inte betalat för våra timmer som vi gör veden av. De enda egentliga utgifterna som vi har, det är diesel till våra maskiner, säckarna som vi packar veden i och så den digitala marknadsföringen. Efter detta år kommer vi kunna ta med oss många lärdomar som kommer kunna vara nytta till möjliga framtida företag. Och detta år har vi sålt väldigt mycket ved. Vi har till och med sålt slut på all vår ved vi har producerat. Vilket har lett till att vi har gått med en vinst med nästan 16 000 kronor. Detta är vi på Ved och Hemkörning väldigt stolta över. När det blev kallt i januari och februari, det var då vi sålde slut på allting. Och eftersom det var 2 till 3 månader kvar då av UF-tiden så tänkte vi att vi inte bara kunde sitta ner och vänta på att det tickade ut. Så det vi gjorde då var att vi köpte in mer ved och packade nya säckar som vi kunde sälja. Så nu kan vi sälja hela vägen in på våren. Så att om vi vid eventuell uppstart av handelsbolag efter UF-tiden kan ha kvar våra kunder. Tack. Tack.